Hej och välkommen till del 3 av Så styr Sverige med mig, P.O. Särnmar, för dig på Immestalunds utbildningscentrum. Jag höll på att säga den efterlängtade genomgången. Okej, vi ser riksdagen, men vad är riksdagens, hur fungerar den? Det ska vi titta på nu. Och jag ska gå igenom riksdagen, regeringen och andra styrenheter för Sverige. Här har vi riksdagen, 349 med ledamöter. Ett ojämnt antal som man kom på 70-talet efter att ha haft 350 ledamöter och haft den så kallade lotteririksdagen. Där tidningarna kunde berätta om att svenska folket styrdes av lotten. Och inte av riksdagsledamöter. Det blev jämnt i några omröstningar. Och då fick en lott faktiskt avgöra vilket av förslagen som skulle vinna i riksdagen. Så lotten styrde svenska folket. Det är talmannen som är chef. Och han heter 2023 Andreas Norlén. Och ser ut så där. Uppgiften för hela riksdagen är att stifta lagar. Och det är många lagar varje år. Jag har inte fått den sista uppgiften här, men det handlar om över 2000 lagar eller lagförändringar per år. Man sitter i 16 utskott och det är där som riksdagsmannen gör, eller riksdagskvinnan gör sitt huvudsakliga arbete. Man kan sitta i miljö- och jordbruksutskottet. Eller många andra som har en lista på slutet här. Dessutom så ska riksdagen utse statsminister efter ett val på fjärde år. Man bestämmer budget, det gör man varje år, och en tilläggsbudget. Så nu är det dags 2023 att titta över budgeten för 2024. Det kan man följa i tidningar och nyheter. Riksdagen kontrollerar också regeringen att den faktiskt gör det riksdagen har bestämt att regeringen ska göra och hur Sverige ska styras. Det här är ju ett litet spännande arbete, för det är ofta regeringen som kommer med lagförslagen till riksdagen, och där man tittar på det i utskotten. Ett av de 16. Och sen röstar de det i riksdagen. Och sen ska då regeringen utföra det då. Så det är ju en cirkel kan man säga som sluts därmed. Titta gärna på riksdagen, så funkar riksdagen. Vad gör en riksdagsledamot? Ja, förutom det här viktiga arbetet i utskotten, så från början så jobbar man som fritidspolitiker, så man hamnar i allmänhet inte i riksdagen med en gång utan efter lång och trogen tjänst i partiet. Om det nu är som här och socialdemokrat eller miljöpartist. Men det här är så man jobbar hemifrån i sin kommun. Och alla de här har jobbat i någon Östgöts kommun, till exempel Eva Lind, som har jobbat i Linköpings kommun väldigt länge. Och ni ser att det är 17 stycken här från Östergötland. Men från Gotland till exempel är man bara 2. Beroende på hur stor valkretsen är då. Man skriver motioner, man sitter i ett utskott, och motioner är lagförslag och det skickar man till riksdagen. Riksdagsmännen kan skicka en motion under ett fönster strax efter riksdagens öppnande, som är i september, så kan man då skicka ett förslag eller flera förslag till riksdagen. Sen stängs fönstret faktiskt, och sen får man vänta ända till nästa år. Men man kan komma med förslag på andra förslag eller ändringsförslag
under det löpande arbetet i riksdagen med lagförändringar. Man sitter i ett utskott som sagt var jätteviktigt. Och så blir man uppsökt av personer som vill påverka. Kanske kommer man från ett företag och försöker få en middag med Eva Linda. Man har partimöten både i riksdagen och hemma i kommunen. Och i riksdagen så samarbetar man så man vet vad man ska rösta, så att alla socialdemokrater vet vad de ska rösta på när det dyker upp i riksdagen, det här speciella kanske då. Man har suttit i utskott och förberett ett arbete och så vill man då att alla i partiet ska rösta samma. Vad det nu kan gälla, om det gäller antal björnar som man vill ska vara en livskraftig stam i Sverige till exempel. Och så eftersom man pendlar mellan Stockholm och hemmet då, eller hemkommunen, så har man också möten här i hemkommunen, i Linköping, Norrköping eller vad det kan vara, Valdemarsvik. Och försöker göra sig relevant och visa hur man jobbar på i riksdagen för att kunna bli omvald. Regeringen är ju en mycket mindre samling personer än riksdagen. Det är 24 stycken och chefen är statsministern. Och i 2023 är det Ulf Kristersson, moderat. Huvuduppgiften är att styra Sverige. Man styr Sverige bland annat genom det här departementen som regeringen kontrollerar genom att man är minister över ett departement. Och det är en stor apparat och under departementen sitter alla Sveriges myndigheter. Jag ska visa det alldeles strax. Man jobbar med lagförslag. De kallas propositioner, till exempel budgetpropositionen som är aktuell nu 2023 höst för våren 2024. Men också många andra lagförslag. Aktuellt nu kan vara till exempel visitationszoner. Man genomför lagförslag när man fått igenom dem i riksdagen. För att kunna styra Sverige så måste lagförslagen, propositionerna, bli genomröstade i riksdagen. Och så får man genomföra det då. Det är så det funkar. Och man preciserar lagförslag i så kallade förordningar. Jag ska visa det också senare. Testa att bygga en regering, väldigt skojigt. Och hinner vi det? Kan vi det? Jag kan göra det. Får vi se då. Och så här gör man när man bygger en regering. Efter valet 2022 så var det väldigt jämnt. Men sossarna hade styrt Sverige, men Moderaterna kunde samla ett gäng och M och KD var givna. Kunde man få över C och L? Ja, man kunde få över C, vad säger jag, L, Liberalerna, men man fick inte över C. Det hade ju ändå inte räckt. Man fick SD genom Tidöavtalet och sen fick man över 50%. Och därmed kan man få igenom förslag i riksdagen när det röstas där. Det var så lika att sossarna lite kort 2020 i valet, efter valet, firade att man hade vunnit, men det hade man inte. Så det var väldigt jämnt. Ja. Titta gärna på regeringens hemsida. Vad gör en minister? Ja, ministern är ju chef i ett departement. Så som skolminister har vi Lotta Edholm. Det som sker som är liberal. Det som sker i dagens klassrum, säger Lotta, det avgör Sveriges framtid. Vi ska återigen
upprätta en stark kunskapsskola där varje elev har goda förutsättningar att nå sin fulla potential, säger hon. Vi har en landsbygdsminister, för vi är ett naturbruksgymnasium, och tänkte jag ta fram honom, Peter Kullgren. Kristdemokraterna, nu ser ni att i regeringen finns det alltså flera olika partier, där moderater, kristdemokrater och liberaler kommer snart till justitieministern här. Ja, ni kan läsa lite mer där vad man säger som landsbygdsminister, men vi kan gå vidare till Gunnar Strömmer då, som är justitieminister. Och om man inte visste det, så jobbar en justitieminister just med lag och rätt, och han förekommer mycket i media nu, till exempel när det gäller hårdare tag mot gängkriminella och visitationszoner och annat, vad det kan vara. Längre straff brukar man säga också. Och som man säger då, det grova våldet och den organiserade brottsligheten ska bekämpas. Och så har vi klimatministern, också liberal, Romina Pourmokhtari. Ganska ung också. Men det finns många andra ministrar som ni såg. 24 stycken totalt, inklusive statsministern i den här uppsättningen. Varje statsminister, varje regering får själv skapa sig. Och då kan det bli, men det brukar bli ungefär 20-24 stycken. Och 10-12 departement, där har man också möjlighet att organisera som man vill. Ministern har kontakt med många andra länders ministrar, till exempel inom EU. Viktiga möten då, där landsbygdsministerna framförallt träffas i EU och funderar på hur mycket, vad man ska göra. För det är stora bidrag som går via EU till alla EUs medlemsländers bönder. Det största enskilda bidraget eller utgiften för EU då. Ministern i departementet har många anställda och utredare, och det är ju framförallt helt vanliga människor som inte är politiker, menar jag då. Politiker är också vanliga människor, men det är helt, det, ja, de är ju inte valda utan helt anställda då som utredare. Man tar fram lagförslag, propositioner som sagt, och man skriver det man kallar regleringsbrev till myndigheterna. Så man kan skriva till polisen till exempel i ett regleringsbrev att man ska satsa på de gängkriminella. Man utarbetar förordningar. Jag kommer till det. Som sagt var, mer detaljerade lagar som bygger på lagar som riksdagen redan har röstat igenom. Statsförvaltningen. Det är ju de här myndigheterna som sitter under departementerna. Och departementerna var ju ministrarna chefer för. Och Sverige styrs genom myndigheterna. Till exempel Skattemyndigheten. Så när du har sommarjobbat så kommer ju en del skattas. Ungefär det som överstiger 20 000. För det finns ett grundavdrag som är skattefritt för alla. Har man tjänat mer än det per år, så får man skatta på resten. Skolverket, det är de, och tillhör utbildningsdepartementet då, och Skatteverket tillhör finansdepartementet och finansministern. Skolverket är ju de som förvaltar alla de dokument som styr skolan, till exempel betygssystemet. CSN tillhör utbildningsdepartementet, och därifrån får man 2023 1250 kronor i månaden ungefär som gymnasiestuderande. Polisen tillhör justitiedepartementet, och den kan man ju komma i kontakt med på fritiden, liksom Tullverket när man åker in och ut ur Sverige. De här huvudkontoren finns på olika platser i Sverige, men i Norrköping så har vi SMHI, och det är ju liksom där SMHI finns, där är det enda huvudkontoret, inte långt ifrån Himmelstalunds
utbildningscentrum, skolan. Och så har vi Migrationsverket som har sitt huvudkontor här, Kriminalvården, Sjöfartsverket, Transportstyrelsen och Luftfartsverket. Men så har ju myndigheterna kontor här också. Inte huvudkontor men bara ett litet kontor då, som Skattemyndigheten och Polisen. I och för sig har ju ganska stor byggnad i centrala Norrköping. Regionen är ju också en del av hur Sverige styrs och till regionen så väljer man också i valet var fjärde år. Då. Så att om man tänker sig som valet som ett kinderägg, tre överraskningar i en, så är ju riksdagsvalet ena delen och regionen andra och kommunen tredje, kommer till det alldeles strax. Regionen styrs av regionstyrelsen och det liknar ju regeringen på riksdagsnivå. Och så kan man ingå i för regionsfullmäktige som liknar riksdagen, som ju är som en slags styrelse då, som styr regionen. Huvuduppgiften är sjukvård och kollektivtrafik. Och det är också huvudman för Naturbruksgymnasiet i Östergötland och Lunnevads folkhögskola. Totalt 21 regioner i Sverige, förr hette det landsting. Det har ju hand om sjukvården då, som sagt var. Så alla, de flesta, ja vi har ju 3 sjukhus i Östergötland. Det är Vrinnevi, Universitetssjukhuset i Linköping och Motala lasarett. Och så det är många vårdcentraler också. Titta gärna på 1177 eller gå in och titta på regionens hemsida. Länsstyrelsen är något helt annorlunda. Så man kanske glömmer bort att det ens finns. Och chefen ser ut så här. Och han har en gammal beteckning. Landshövding. Carl Fredrik Staff. Det är regionens förlängda arm i region. Förlåt. Regeringens förlängda arm i regionerna. Så den länsstyrelsen hjälper regeringen att allt som regeringen vill också bli genomfört i regionerna, kan man säga. En slags kontrollfunktion då. Och den jobbar med länets utveckling och framtidsfrågor, så att länsstyrelsen och Region Östergötland har ju samma område att verka i. Men specifikt för länsstyrelsen är somliga uppgifter, som till exempel att bevilja körkortstillstånd och samordna, reglera jakt och fiske. Så det här kräftfisket som finns i Vättern, om det är 300 meter ut, så får man göra det ungefär 3 dagar i augusti-september om jag minns det rätt. Då får man titta på länsstyrelsens hemsida vad som gäller för i år. Och så jobbar man med tillsyn och prövning, djurhållning, miljöfarlig verksamhet, kulturarvet, kameraövervakning, kommunala detalj- och översiktsplaner, samordning vid kriser. Det finns 21 län i Sverige och så 25 landskap visserligen då. Så Västra Götaland bestod förr av fler landskap, till exempel Skaraborgs län, parentes. Men det här är en gammal indelning av Sverige och 1634 så genomförde man det här med Axel Oxenstierna i spetsen. Detta med landshövdingar och länsstyrelse. Kommunen, som ju också styrs politiskt och ingår i valet för fjärde år, detta kinderägg då, styrs av kommunstyrelsen som liknar regeringen, och man väljer politiker till kommunfullmäktige som liknar riksdagen. Och huvuduppgiften är att styra över kommunen då. Så man tar in skatt. Så den här vanliga 30% ungefär inkomstskatten som man har, den går till kommunen. Så finns det, om man tjänar mycket pengar, statlig skatt, och staten får in mycket pengar också från när man köper en vara, så kan det vara moms på den, och det är statens inkomstkälla framförallt.
Okej. Med pengar man får in från inkomstskatten så kan man ge sina kommunmedborgare skola, barnomsorg, socialtjänst, försörjningsstöd, äldrevård. Försörjningsstöd är ju det som kallar, ja, när man går till SOS och får pengar liksom. Sopor, vatten och avlopp har man hand om, se till att det fungerar, det är ju avgifter på det i och för sig. Planering, gator, byggnation, allt som hör till kommunen och att kommunen fungerar. Även att det ska finnas badhus och bibliotek. Det finns vissa saker som man måste ha enligt kommunallagen. Bibliotek tillhör en av de sakerna. Och äldrevård, mycket annat. Kommunskatten är ju en stor del. Förlåt. Kommunalskatten är en stor del av inkomstskatten, 32% av lönen, och det är det alltså som man betalar de här kommunala utgifterna med. Och det går tillbaka till alla kommuninvånare i form av bidrag och tjänster. Det finns 290 kommuner i Sverige. Minns gärna det, 290 kommuner. Återkommer ofta i media att det finns 290 kommuner i Sverige.